Jo, det gick faktiskt bättre än förväntat. De ska springa först 150 meter, sen ska de gå 50 meter. 40 sekunder ska de springa 150 meter på, sen ska de gå i 45. Om man inte klarar detta så bör man ju inte vara på en fotbollsplan. Vad krävs för att bli fotbollsdomare? Förutom att kunna reglerna. 16 gånger ska de som dömer ungdomsfotboll klara de 200 metrarna. Fystesten genomförs inför varje säsong av Skåneboll. De bör klara det, även om de är lite otränade så ska de klara det. Finns det någon som inte klarar det? Ja, det händer. Det är omtest på påskafton. Tror du några problem att klara testen? Nej, jag har aldrig haft problem innan så jag tror inte problem nu heller. Tycker du att det är för låga krav? Skulle det vara ännu tuffare? Ja, så jag vet inte faktiskt. Kanske det, kanske lite tuffare. För de som dömer i de högre serierna så ökas kraven och sprintsträckor läggs till. Är det viktigt att orka för att ta bra beslut? Många domare idag, de klarar av att döma i 65 minuter. Sen så börjar det bli lite senare här uppe. Och då kommer felbesluten och då kommer ja, alla, många protester och annat skit. Och så här. Hur är det att döma? Är det roligt eller hur är det? Det är faktiskt hemskt roligt. Jag börjar faktiskt döma med tanke på att jag har varit skadad efter min fotbollskarriär så att säga, sen ung ålder. Så vill jag inte lämna fotbollen helt och hållet. Jag har själv spelat fotboll ett bra tag så tycker det är roligt men jag har slutat med det så vill fortsätta med någonting i alla fall. Så det får bli domare. Hur är man för att vara en bra domare? En rättvis domare med bra självförtroende och bra egenskaper. Om man får säga så. Bestämt. Hur gick det? Det gick faktiskt bra. Hyfsat bra. Som sagt, det var inte så svårt. Fast ja, jag är lite sliten för jag körde full fart på sista varvet. Men annars var det rätt så enkelt. Det var inte så jobbigt annars? Nej, absolut. Det klarar man hur lätt som helst. Det var inga svårigheter alls. Så ja, det gick jättebra. Är du klar nu? Ja, det är jag. Redo för att döma.